Ok, lite problemløsning. Karlsens spesiell kaffe sales i pakket på 500 gram og koster 45 kroner. Kaffet er en blanding av to sorters kaffe. Den ene koster 125 kroner per kilogram og den andre 75 kroner per kilogram. Hvor mye er det av hver deres sorten i et pakket på 500 gram? Som vi ser så her. Vi kan ha et kornsystem her. Vi antar at X er den dyrere, og sen Y den billigere. Så at X plus Y er like med 500 gram. Okay. Om vi vil ha använda per kilo, så kan vi använda like med 0,5 der då. Jeg tror det er bedre at vi anvender 0,5 der. Derfor vi har jo per kilo 0,5 kilogram. Det er det første. Den andre er jo 125 kroner. Multiplisere med x. Og dermed 75 i er like med 45 kroner. Så, vi kan använda antingen substitution eller additionsmetoden här, men jag vill använda additions ändå. Så om jag ska använda så multiplicera med negativ 75 här då, så får jag negativ 75x, subtraher med 75 multiplicera där, inte subtraher. 75y är lika med hälften av 75, det är negativ 37, har vi 125x och därmed 75y är lika med 45. Så den här nu är ju 0. Så har vi 50x är lika med, vad blir det? 7,5. Dividera med 50. Dividera med 50. Så om vi multiplicerar med 2, så har vi x är lika med 15 av 100. Så är det x är lika med 0,15 kilogram. Eller 150 gram i den dyrare. Och då har vi, det betyder att x plus y är lika med 0,5. Så 0,15 plus y är lika med 0,5. Eller 0,35 kan jag se direkt där, men så att ni ser bara. 0,15 där, så har vi y är lika med 0,35 kilogram. Eller 350 kilogram. En sak bara som jag ska ge er varning här är att när ni ser att det ska vara kilogram, ni måste omvandla den ena med kilogram också. Vill ni omvandla till gram, det går bra också, det funkar också. Till exempel 125 kronor per kilogram, kronor, inte kilo. Per kilogram. Det betyder att ni måste omvandla 1 kilogram är 1000. Ja. Så det betyder 0,125 kronor per gram. Det var den. Men då är lite svårare därför de här decimaler ska ta hand om. Den här är ju 75 kronor per kilogram är 0,75 där. 0,075 kronor per gram. Det kan jag använda, inga problem. Men jag valde att inte använda den därför att det är för mycket decimaler. Det räcker med 0,5 som är decimal. Så det är den som jag har omvandlat till kilogram istället.